Breaking Bad. Jag vet att jag borde kolla Breaking Bad, men jag har inte gett mig in på den. Jag har försökt kolla första säsongen på den flera gånger, men jag har hört nu att första säsongen ska inte vara jättebra, men att den blir bra senare. Så jag ska ge den ett till försök. It's time, soldier. Break up. Bro. Nice gunfight. Bro. Why are you camping on the toilet, man? Stop doing that. UAV is out of fuel. Wait, what the hell? You're a little fucking bitch. What the fuck is going on? Det är 11 miljarder gubbar. Alla vill döda mig. Hostile dropping into the area. Enemy UAV active.
right here. This is Phoenix 3, strike inbound. What? Are you serious? I didn't kill that guy. Jag kan slå mitt killrekord här alltså. På Caldera. Varför ska alla ligga i buskar? Fan är det här? UAV is out of fuel. Returning for resupply. Landa han i gasen? Nej, han kommer bara att springa skitlångt. Kan fan bli 30 alltså. Ska man gå för det eller går man för vinsten här? Nej, ta inte mina kills. Oh my god. Alltså de här tälten låter som det är personer close. Men egentligen så är det inga. Tänk om någon är uppe i tornet. Då kommer jag fanns nya. Han ligger där! Third bomb! Let's go! Let's go! 30! 30! Oh boys! Hallå? Grattis! Man, du fick ju 30 månader. Kolla, ja, han fick den. 30! Det är så jävla nice. Grattis! Det är första 30 bomb, eller? Fan, hittar du en 30 stycken? Ja, på nya kartan. Ja.